Vem ringer du till? Mummi, till Tontebo. Vad svarar Mummi då? Farmor. Sa hon nå? Är Mummi där? På att trycka Mummi. Nå, försök på nytt om du får tag på Mummi då. Maj. Vem var det? Maj. Kissa. Oliko Tomu? Maitokemu. Ringer du till Mummi eller till Tomtebo? Tontebo. Provring till Mummi igen nu. Om du får tag i henne. Moi Mummi. Hur mår hon? Hon mår bra.